tredjepladsen. Svend Kasper Jensen ligger på femtepladsen. Skulle vi helst have nogle danskere direkte i semifinalen for det? Kørt tæt derude, og der er altså ret mange meter at give af det. Nu er han Joachim eller der mere i vente på ham. Hvorimod Flon Richie, favorit til at løbe med titlen. Det var hårt, men det är så det är. Synd att det blev en krasch i starten. Jag var efter redan från början. Världens arm pump. Det är tufft, men det är så det ska vara. Så att det är bara att ladda om nu. Det var jobbigt, men bättre nu. Tajt i starten, men lyckades ta en del folk och en del trilla. Jag slutar som tvåa nu då, är med vidare. Körningen stämmer mycket bättre nu och det känns kanonbra. Det känns bra. Jävligt mycket folk här. Så det är kul. Det är jättekul att skriva autograf. Känns precis som när jag var liten. Stod här och ville ha autografer. Nu är det jättekul att få skriva. Great. I did what I had to do, just had a good start. That was my main focus. The track is really hard to pass, and it's been really ruddy and a little bit dangerous. So I knew I had to get a good start because it was like 95% here on this track. So just focus on that. I had a good start, and then just try to keep it in two wheels and get to the end in the first, and that's what I